Hej och välkomna till den här intervjun med Medhelp där vi, jag, Hugo Lisjö, analytiker här på banken och Tobias Ekros, vd på Medhelp, tänkte att vi skulle prata om två rapporter som Medhelp nyligen har släppt. Jag tänker att vi börjar och prata lite grann om er Q4 för att sen gå över på er HR-rapport som ni har släppt. Yes, bra. Men först och främst, varmt välkommen Tobias. Tack så mycket. Jättekul att ha dig här. Ja, tack. Jag tänker, om vi börjar med Q4, då såg vi att intäkterna de växte lite snabbare än vad användarantalet gjorde. Just det. Det vill säga ni ökade intäkten per användare. Vad beror det här på? Det enkla raka svaret är att vi under det sista kvartalet, framförallt i december, hade en ovanligt hög volym av intäkt från kunder som inte har en helt fast prenumerationsavgift per månad. Och det är till följd av en ökad sjukfrånvaro i samhället helt enkelt. Mm-hmm. Så att, ja. Intressant. Mm. Och ni har ju under hela det här året egentligen så har ni pratat om att ni ska gå mot lönsamhet. Yes. Och för andra kvartalet i rad nu så rapporterar ni en positiv EBITDA. Mm. Hur har ni gjort för att så snabbt slå om till att nå lönsamheten? I samband med noteringen i Q4 2021 så började vi bygga upp en organisation som skulle möjliggöra framtida tillväxt. Och under första halvåret 2022 så har vi successivt genom att vinna fler kunder och fler medarbetare hos de här kunderna successivt vuxit i den kostymen. Så det är väl det huvudsakliga anledningen. Sen parallellt med det så har vi löpande under året jobbat med våra kostnader. Och under slutet på det andra kvartalet förra året så genomförde vi en effektivisering av vår rådgivning. Den rådgivning som majoriteten av våra kunder köper. Vilket innebar att vi stärkt vår bruttomarginal från att ha legat på lite drygt 70% till lite drygt 80%. Och det är en effekt som hänger i helt enkelt. Så att det är där vi ligger just nu också. Det är en imponerande bruttomarginalökning där med 10 procentenheter. Ja, det var väldigt välkommet. Det förstår jag. Men det är klart. Det har varit mycket, mycket arbete för att åstadkomma det. Men vi är väldigt nöjda att vi får till det och att det hänger i. Om vi då blickar framåt här mot 2023. Kommer vi fortsätta att se lönsamhetsförbättringar? Eller hur ser du på 2023 helt enkelt? Ja, det är absolut vår bedömning. Vi är ju nu återigen tillbaka på ett resultat som är neutralt eller positivt kassaflödesmässigt. Och uppbyggnadsfasen 21 och 22 är på något sätt över, eller vi är igenom den då. Och vi ser inte att vi nu i samband med ytterligare tillväxt behöver förstärka organisationen speciellt mycket mer. Och det innebär att mer än 50% av den nettoomsättningsökning som vi nu lyckas generera, den får vi med oss ner hela vägen ner på EBITDA, är vår bedömning. Mm. Utöver det så kan man lägga till så kommer vi fortsätta att jobba med olika typer av effektiviseringar och vi ser att det faktiskt finns potential för oss att höja bruttomarginalen ytterligare. Så att det kommer vi fortsätta jobba med också. Ja, det finns ytterligare bruttomarginalförbättringar utöver de här 10%. Ja, absolut. Spännande. Mm. Och om vi då istället byter lite fokus och tittar på er HR-rapport som ni släpper varje år. Ja. Kan du berätta lite mer om vad HR-rapporten är? Och... Ja, dels är det ju en trycksak som man kan få. Eller så ännu enklare så går man in på vår hemsida och laddar ner den där den finns. Och det här är en ganska stor undersökning om synen på sjukfrånvaro och rehabilitering som vi gör hos svenska arbetsgivare. Nytt för i år är att vi förutom att ställa frågor till 300 HR-chefer även har frågat lika många linjechefer. Och det här har resulterat i en tydligare bild av vilka behov och utmaningar som finns hos svenska arbetsgivare och vad som skiljer sig mellan HR-ansvariga och chefer beroende på deras olika positioner. Då. Och i den här rapporten så syftet är liksom att verkligen lyfta fram de behov och utmaningar i arbetet med en trygg arbetsmiljö, välmående medarbetare och lönsamma organisationer som finns. Och ambitionen är att ge arbetsgivare, chefer, HR-ansvariga liksom insikter, kunskap och såklart inspiration. Sen är det såklart att det här är ett sätt för oss att hjälpa potentiella kunder att få upp ögonen för de tjänster som vi kan erbjuda.
Det finns ju fortfarande extremt många HR-chefer som inte känner till oss eller förstår hur stor besparingspotentialen är om man börjar använda den typen av lösningar som vi erbjuder. Vi har ju en situation där fortfarande 90% av alla liksom, yrkesverksamma i Sverige jobbar på arbetsplatser som saknar den här typen av plattformar som stöttar chefer och HR. Så att det är väl bakgrunden. Intressant. Och när ni gör den här undersökningen, är det bara de som redan är kunder som ni frågar, eller frågar ni brett i hela samhället? Nej, vi frågar brett i hela, alltså bland alla olika typer av arbetsgivare. Så det är absolut inte. Våra egna kunder följer vi också upp noga, och det är såklart en hel del av våra befintliga kunder som finns med bland respondenterna. Men det här går ut väldigt brett. Ja, men vad intressant. Och som du sa då, så i år så kanske ni inkluderade även linjechefer som ni inte gjort tidigare. Yes. Men är det någonting som du tycker sticker ut i år jämfört med era tidigare undersökningar? Ja, alltså till att börja med kan man säga att det som sticker ut är att det finns ett tydligt behov av stöd inom arbetet med hälsa på företag. Och det vi kan konstatera är att de flesta chefer upplever inte att de har fungerande systematiska arbetssätt för att följa upp och dokumentera ohälsa. De saknar tillräcklig förmåga att leva upp sitt ansvar för arbetsmiljö och rehabilitering, vilket innebär att de också riskerar att brista i sitt ansvar som arbetsgivare. Och de här cheferna upplever också att de behöver bli bättre på att kunna identifiera risker och tidiga signaler på ohälsa, och sen såklart kunna sätta in rätt preventiva insatser. Vilket nästan på alla uppger att de sällan eller aldrig gör på egen hand eller tillsammans med sin företagshälsa. Så att ja, det är väl den stora skillnaden, kanske just att det är så mycket, mycket tydligare bland linjechefer än bland HR-chefer. Alltså de som helt enkelt är närmare. Ja, de som är närmare medarbetarna. Ja, intressant. Och är det några slutsatser som du känner så här, att varför är det här återkommande varje år liksom? Alltså varje år så ser vi att även om frågor kring hälsa är väldigt prioriterade hos arbetsgivare, så är det väldigt få som har stöd, kunskap eller resurser för att upptäcka tidiga signaler på ohälsa och därmed möjlighet att arbeta preventivt. Och det är anmärkningsvärt att så många endast delvis arbetar för att upptäcka just de här tidiga signalerna och därmed riskerar att missa den ohälsa som kan leda till lång upprepad sjukfrånvaro, och det här är ju kostsamt för företagen, och det skapar ju då onödigt lidande också för medarbetarna. Så här finns stora förbättringsmöjligheter, vilket är bra för företagen, för medarbetarna och även för samhället i stort. Mm. Ja, absolut. Samhällsnyttan också i att man får alla att må bra, den ska man verkligen inte underskatta. Ja, det är en win-win-win här. Ja. Mm. Och om man då tittar så här på den här rapporten framförallt då, har ni dragit några nya lärdomar från i år som ni inte har gjort tidigare, eller hur har det sett ut? Ja, att det vi har fokat lite extra på i år då, och som är väldigt tydligt, är att allt för många har svårt att upptäcka risker och tidiga signaler på ohälsa bland medarbetarna, och de arbetar inte systematiskt med den typen av frågor. Och samtidigt så ser vi och vet vi att upprepa korttidsfrånvaro är en av de absolut största riskerna för längre sjukfrånvaro. Så det finns ju jättemycket att vinna här, både för individerna och för arbetsgivarna, med att arbeta preventivt. Mm. Intressant. Mm. Tack så jättemycket för att du har tagit dig tid att komma hit och berätta om både Q4 och framförallt er rapport. Tack för att du fick komma. Och tack för att ni som har tittat. Om ni har ytterligare frågor om någonting som rör Medhjälp, så är ni varmt välkomna att höra av er till mig på hugo.lijo@penser.se. Tack för att ni har tittat!